Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Den 14 juli så var det så dags för den fjärde upplagan av Glimt TV Open på Bryngfjordens golfklubb i Karlstad. Och traditionen trogen så var det även i år strålande solsken och varmt sommarväder. Årets affischnamn var, som förra året, hockeyprofilerna Thomas Rundqvist och Bengt-Åke Gustafsson. Och de spelade bättre än i fjol och lyckades faktiskt komma på en femte plats. De spelade i samma boll som fjolårsvinnarna Örjan Lippel och Jimmy Rönngren. Jag tycker det har gått ganska bra. Det var en liten trög start. Vi hade några bogeys där i början, men sen har det flyttat på det bra, tycker jag. Vad säger du då? Ja, vi hade ju en birdie borta som vi ska ta med oss i spelet vidare här, så den ska vi försöka återupprepa. Har ni kompletterat varandra bra? Faktiskt har vi gjort det. Det har varit riktigt varannan gång liksom. Är det så? Ja, det stämmer. Ännu mer i år. Ja, ännu mer i år. Okej. Två mästare i andra lägen här. Thomas Rundqvist, som börjar med dig här. Hur har det sett ut? Ja, det har väl varit lite blandat. Vi började lite tufft, precis som i fjol. Men sen rullade det på rätt så bra ett tag. Men nu har det väl varit lite upp och ner. Värmen är tuff också för alla. Värmen är tuff, men det är lika för alla. Mm. Vad säger Bengan så här långt? Det är inte lika för alla, det är värre för mig. Värmen alltså. Den är klimakt. Men spelet då? Hur det var lite för mycket blandat. Thomas har räddats väldigt ofta. Så att, men jag sista ni här ska jag försöka hjälpa till målsättningen och bidra med någonting åtminstone. Det är han som har stått för det hela hittills. Om vi är med i alla fall. Tyckte så här att du spelar mycket golf i alla fall. Ja, det gör jag, men det hjälper ju inte som det ser ut just nu. Han är övertränad. Ja, strategier nu då, Thomas, inför de sista åtta? Så få slag som möjligt. Det räcker långt. Ja, Peter, hur har det sett ut i första nio? Ja, vi får vara nöjda så långt. Det är ganska stabilt. Varmt, dricker mycket vatten. Ja, det blir lite. Så det är mycket broms och varmt och skönt har vi. Vad säger du här? Nej, men vi spelar väl okej, gör vi. Det sista tre har vi gjort bogey på, annars är okej. Har ni varit jämna eller? Ja, det är väl Otto som sköter inspelarna, så har jag puttat skapligt, så vi har delloppet. Men ja, det är grym bana alltså, det finns ingen att skylla på. Och Peter Östberg, vad säger du om banan? Ja, helt fantastiskt bra. Det är ju, men det är ju som parkettgolv, är ju grinerna då. Men det är ju kända för det här på Bryngfjorden. Och... Snabba, ja. Precis. Är du ledig? Ledig, men hur menar du? Ja, du spelar golf då? Ja, du spelar golf när jag är ledig. Hur ofta spelar du då? Ja, ett par gånger i veckan. Men jag är ju med dem på annat håll då, så att, men Bryngfjorden har gjort ett fantastiskt jobb med sin bana här den senaste tiden och de senaste åren, och framförallt Jonas och gänget där då har sett till att få. De skulle ju bli en mästerskapsbana, de var på väg att bli det så småningom här. Sven, hur har det varit här ute? Fantastiskt bra. Det är imponerande att se en så fin anläggning, tycker jag. Du gjorde en ryggig räddning där nere, det kunde bli vad som helst där. Även en blind höna vet du, kan få titta ibland. Men det gäller att våga. Ja, precis. Helt okej ändå. Första hålet började vi rätt bra, men sen hade vi två hål där som inte var alls bra egentligen. Men nu fick vi en birdie här, så nu får jag hoppas på att det går bättre. Mm, vilket hål spelar du? Ja, två gånger i veckan försöker jag i alla fall få med. Men det är nu när det är lite uppehåll från fotbollen som man kan vara här och spela. Ja, Glimt TV håller på Degerfors, och du har gjort debut där i år. Ja. Även om det är en träningsmatch stort. Ja, det var väldigt roligt att få möta Djurgården där, så... Ja, det var en upplevelse. Ja, härligt. Och vad säger du om de första hålen här då? Jo, men jag kan inte säga det bättre än vad han sa. Vi hade det lite tungt i början, men vi vänder på steken nu och vi får hoppas på att det går bättre nu. Och då har ni alla träffat pinnen här? Ja, det var lite tungt träffad, men jag kan inte alls klaga på det slaget. Jag gör nöjd med det och det är inte varje dag man får ett bra slag sådär. Vad säger du här då om spelet? Ja, bra än så länge. Hål två, inte bra. Man bara bit ihop och kör på igen. Det är svårt, är det tvåan där? Det är svårt, ja. Bägge två slog bort sig utslag och så är det svårt att komma igen. Men trevligt med bollen? Det är jättetrevligt. Ja, vi har väl haft, som sagt, tvåan där var ju ganska tung. Men de andra hålen har gått väldigt bra, så överlag ganska nöjda än så länge. Och så är det mycket kvar? Det är mycket kvar. Vi kommer spela mycket bättre också, så de får passa sig. Ja, på första. Ja.
Vad säger du om grinerna var snabbt? Ja, jag är snabba. Jag gjorde dålig putt, men pappa löste upp det. Hur mycket spelar du då, annars? Ja, rätt mycket. Viktigt, det räcker mycket vatten då. Ja, det är varmt. Och så är pappa som räddar den där. Ja, det var tur det. Har vi lite att gå på nästa år. Men du spelar rätt mycket annars? Ja, jag spelar mycket. Eller jag spelar inte lika mycket som sonen, men jag spelar en del ändå. Vad ser du på banan då? Ja, jättefin. Fina griner, supersnabba. Ja, vad har du för några förhoppningar på dagen? Ja, så är skjutande par tänkte jag. Då får vi se. Mm. Andreas Svensson, hur mycket golf är det för dig? Ja, en dag i veckan, två kanske. Mm, så är det innebandy någon dag i veckan också? Precis. Hur känns det när det börjar dra ihop sig så här lite grann? Nej, men det är kul. Det är en bra sommarträning i sommar här och ska vi på golvet här snart, så ser vi fram emot. Skruva på lite? Ja. Och dagen här då? Underbar. Solen skiner. Bra sällskap, vi kör. Ja, Maltbra, vad säger du om början här? Mm, jag fick till utslaget och så... Ja, så blev det en rullare, pappas chip lite och... Ja, men vi räddade en bugg i alla fall. Ja, ni löste det där. Vad tycker du är roligt med golf? Ja, det är kul. Hur har ni haft det ute? Bra. Varmt och blandat och gett egentligen. Några par, några bogis. Svåra flaggplaceringar. Mm. Du är med och gör den här banan när det går dåligt då? Eller skyller du på dig själv eller vad gör du? Nej, det är bara banan. Vad säger du om starten här? Nej, jag skyller ju på Andreas. Jag trodde ju att han skulle se till att vi fick förutsättningar för det här. Men... Nej då, det är varmt, trevligt sällskap, en fin dag. Det är kul. Vem är det som håller i trådarna? Vi blandar och ger bägge två tycker jag, både på gott och ont. Mikael, vad säger du om de första hålen här? Ja, det är som förväntat ungefär. Upp och ner, upp och ner. Jag hade en dålig femdagarsvecka förra veckan så att jag hade inga förväntningar alls idag. Jag litar på Anneli. Mm. Vad säger du? Ja, det är ju golf. Det är ju som det är med det här spelet. Ibland går det bra, ibland går det dåligt. Och så, ja. Men det är kul, trevligt. Mm, är det en trevlig boll? Absolut, verkligen. Ja, Peter Nilsson, hur har det första nio sett ut? Ja, som vanligt upp och ner. En del bra, en del dåliga. Mm, hur mycket golf spelar du? Ja, några dagar i veckan. 3-4. Okej, okay. Vad har du haft för de mål? Eller ska ni vara med och slå sig till? Nej. Eller ni spelar för det är roligt? Nej, mest? Det är vi nog inte. Vi är nog mest med för att det är tävling och för att det är roligt. Ja, vad säger du här då? Ja, jag säger samma sak som Peter. Det är mest för att det är kul att vara med och tävla lite. Och så får jag väl inte ha kanske högsta förväntningar på det, vad som händer med. Nej, men det är kul. Och fint väder har vi också. Så. Jag hörde av unga grabbarna här att det var trevligt i bollen, sa du? Ja, absolut. Ja. Vi har jättetrevligt i våra mål, så det är bra. Mm. Vad säger du om spelet här då? Ja, alltså vi blandar och ger vi med. Så att vi är inte, går inte helt åt helsike, utan vi försöker hålla ihop det i alla fall. Så att, men vi är också mest ute för att ha trevligt, såklart. Mm, du kan så. Banan, kan ja, men den här vet jag hur den... Jag kan de flesta... vattenpartier och dyrligt på den här banan, så det vet jag vart det är. Mm, vad säger du här då? Vad säger du om starten? Vi har blandat och gett, men det är kul. Mm, sista nio här då, vad tänker du? Vi måste höja oss nu om vi ska vinna det. David, hur har det sett ut i första nio? Jo, men det har varit väldigt snabba greener och vi har haft lite problem med utslagen, men ja, det har sett stabilt ut ändå tycker jag. Mm, jag lyckas hålla ut okej i alla fall. Ja, en birdie har fått med oss och en dubbelbogey, men resten har sett bra ut. Vad säger du här då? Ja, men jag kan bara hålla med egentligen. Vi måste få båda utslag med så vi får mer bollar att spela på. Annars så ser det ändå okej ut. Vad målen är för det sista nian då? Höja sig? Ja, verkligen så. Men få med oss två utslag på varje år. Framförallt att börja med. Mm, Adam Rundqvist, och ni ligger något bättre eller vad tror du? Ja, det har varit helt okej. Fått kämpa lite för... skårarna, men lite mer mest ut så kan det nog bli bra till slut. Hur mycket golf spelar du? Ja, så mycket det går. Ett par gånger i veckan i alla fall blir det. Mm, David, du spelar mer va? Nej, det skulle jag inte säga. Vi spelar väl ungefär lika mycket. Vi brukar spela ihop så att, det blir väl vi två och farsan hänger med också. Ja, vad säger du första nio då? Ja, det var som Adam sa. Det var helt okej, men det känns som att vi... Precis, börjar bli varma i kläderna här nu så att andra nio blir nog riktigt bra. Stimpen på 11 här, det är lite svettigt med snabba griner. Ja, men det gillar vi. Det är bra griner. Varmt och trevligt. Jättebra. Du hade en ryggig chip här. Ja, den blev bra. Ja. Ja, det var nära att han satte den också. Mm, du sköt av vatten och allting och sådär. Och... Jajamän, absolut. Det är viktigt. Mm. Oh, ja. Vad säger du här om jag har start? Det börjar lite tryggt, men nu ökar vi på. Ja, det gör vi. Så är det.
Och resten av banan då, vad tänker du där? Jättetrevligt. Mm. Vi ska köra hårt. Mm, det är bra. Hur har ni till bollen? Det är bra. Strålande. Vi kämpar. Ja, hur mycket spelar du? Ja, par tre gånger i veckan. Mm. Max. Jag har nyss slutat jobba. Ja, vem är det som håller öppet? Eller är det du eller Göran? Ja, idag är det nog han. Mm. Måndags var det jag. Är det så Göran att det växlar där? Det kan gudarna veta att det växlar. Jag var i källaren i måndags, men det har gått lite bättre. Ja, ja, vad tycker du om banan då? Ja, men Brunfjorden är alltid bra den. Ja. Och resten av rundan då? Ja, det är par och birdies hela tiden. Världsklass. Ja. Helt och nöjd så långt. Det har varit okej tycker jag. Det kan bli lite bättre, men vi får vara nöjda så långt. Kompletterar ni varandra eller? Tycker jag. Ja. Mm. Vad säger du här? Ja, hålla med. Det är lite bra. Vad är det som har funkat då? Bra väder. Det är viktigt med vatten. Det är viktigt med vatten. Ja, det mesta funkar väl. Hyfsat. Det är ungefär som det brukar vara. En lagom nivå. Ja, vad tänker du om fortsättningen då? Vi höjer väl den till mindre, mer lagom. Okay. Ja. Så tänker jag. Ja, vad säger du om det? Jag säger så här först. Trevlig sällskap för att säga, och trevlig kamrat. Och vi har spelat jättebra. Det ser ut som du får dela ut en bag till oss. Okej, okay. Då får du utveckla det här. Ligger ni bra till eller? Det hoppas jag. Det gör man ju alltid. Sen får vi... Det är Irish Green som det här, så det krävs ju en del. Jag vet, och det är det vi har gjort nu. Men nu har vi värmt upp så att vi skärper oss på slutet. Mm. Så att det blir bättre och bättre. Mm, vad bra spel var det, Erik? Ja, det har varit bra. Vi är nöjda. Ja, absolut. Och Erik, gammal fotbollstränare och allt sånt där, du är lika... Bollsinnet sitter i. Ja, men när du gör grejerna så gör du det på rätt sätt. Jag försöker, men man lyckas inte alltid. Men det hör ju till det. Mm, vad säger du om banan annars? Banan är jättefin, vädret är bra. Kan inte bli bättre. Det finns inget att skylla på? Nej, nej, nej. Bara köra? Jajamän. Ja, Martin Sävström, Lexus, du tog med ett kylskåp till banan. Ja, jag har ett rullande kylskåp nu så jag tänkte att jag får väl lov att... Idag var det så varmt så att det verkligen... Jag drog på kylan i bort säten, kylan i sätena och så kökschokladen är hyggligt sval. Bananerna var till och med lite för kall var det någon som sa och drycken var lagom. Så det, vi ligger bra till nu. Och alla som kommer in tar allt nu för att gå i mål. Hela packet. Vi står ju här lite mot slutet på banan så det märks det behövs lite påfyllning. Ja, Karl Axelsson, hur har det sett ut i första halvan? Ja, det är vänster för min del då. Men som tur är så har jag sonen Olle med här som håller upp spelet så att det är helt okej. Ja, hur säger du om spelet, Olle? Jo, det är ändå helt okej. Kommer ni överens hela vägen runt eller säger du att ta den klubban istället eller något sånt? Nej då. Ingen fara? Nej. Okej, hur har ni haft det här då tycker du? Ja, det har varit fantastiskt bra hittills. Vi har spelat bra. Hoppas att det fortsätter. Mm, du håller på med mycket sport och ser du tränar lokala laget här, Hertsöga och lite sådär. Och jag blir imponerad, du är bra i golf också. Ja, tack så mycket. Ja, jag försöker i alla fall. Ja, vad säger du om resten av rundan då? Ja, men det ska bli fantastiskt roligt. Det är ett otroligt bra väder så att, nej, det är skoj. Vad säger du då om era första? Jo, men det är helt okej. Okay. Vi har skött oss ganska bra. Ja, ni har trevligt i bollen verkar som också. Mycket trevligt, och så har vi Olle med och han gör ju sitt. Jo, det har gått förvånansvärt bra tycker jag. Inga dubbels, utan det flyter på. Vad säger du om banan då? Ja, jättefin. Snabba griner och bra kondition. Absolut. Jättebra. Samarbetet i bollen då? Ja, men det funkar bra tycker jag. De är snälla. Mm, Janne, vad säger du om så här långt? Ja, det går bra. Nej, ska... Jo, det går jättebra. Mm, du har spelat okej eller? Ja, men vi har kompletterat varandra ganska bra tycker jag. Spelar du mycket annars? Inte hunnit med så mycket i år. Men det kommer väl nu med semestern. Ja, du får kämpa här idag då. Kaj, vad säger du då? Rutinerad. Ja, jag kan alls lag. Mest dålig då. Nej då. Upp och ner. Bara bort. Men det är helt okej. Helt okej. Mm. Vad säger du då, Sara? Ja, jag är väldigt nöjd med Kai måste jag säga. För en gångs skull. För att han puttar som en gud. Så att det är det som har räddat oss idag faktiskt. Så det känns bra. Vad tänker du på resten då? Jo, men det är bra. Det är ju fruktansvärt trevlig boll framför allt. Och det är superviktigt. Så att, nej, det känns bra. Jag tror vi håller ihop det här. Det är viktigt. Ja, det är superviktigt. Hur har du haft det här? Nu är du nästan i mål. Men hur har det varit? Det var en trevlig runda. Det har varit ett bra spel, framförallt från våra medspelare. Det kan inte vara bättre. Fin bana, fint väder. Kalas. Skitbra. Vad säger du? Ja, jag får väl höra med. Våra spel har väl inte varit riktigt som vi har hoppats. Då. Vi har haft lite för mycket mellanslag kan man säga. För mycket puttar. Men det är som det är. Vi gillar läget. Ja, det är gott. Och vad säger du då, Alexander? Ja, det är ett lagspel det här. Det är tydligt idag. Missar jag så träffar han, missar han så träffar jag. Så det har varit väldigt
väldigt bra lagspel. Det är otroligt fin bana dessutom, så det är väldigt kul idag. Har gått bra? Första nio gick bra. Vi får se här. Vi håller inte så jättekoll på skåren än. Vart vi landar. Jo, men det har gått bra. Jag träffar många bra bollar. Man har varit lite orolig för Alexandra har varit ute och firat med bollen ute i skogen lite för många gånger. Men när jag väl gjorde ett jättedåligt slag så träffade han fairway för första gången på hela rundan, tror jag, förra året. Så att vi har hållit upp varandra bra, skulle jag kunna säga. Har jag gjort dåligt så har Alexander gjort bra. Så att jag flyttar på bra. Vi har haft det jättetrevligt. Och så lite otur. Annars har det varit bra. Vad säger du här då? Ja, det, jag håller med Anders, men det är lite varmt också. Det är därför allihopa, men samarbete funkar också? Ja då, i alla fall mitt. Okej, vad säger Reje så långt? Ja, jag tycker det är underbart och värmen är bra. Sen kan spelet bli bättre. Ja, så kan vi säga. Vad säger du om att Sverige åkte ut mot Ukraina i åttondel? Ja, jag har ju sett Ukraina, Sverige i Kiev och trodde att vi skulle få en revansch, men icke. Nej, det var för dåligt. Eller hur då? Det betyder mycket att vinna varje omgång där för hela fotbollssverige. Ja, absolut. Och jag tror att vi hade haft en bra chans mot England, faktiskt. Per, vad säger du om London? London har varit, det har varit trevligt. Ja, jag hade kunnat stötta er lite bättre. Du menar att det är han som har hållit upp detta? Ja. Det är det. Men så samarbetar ju ändå funkar då? Det har fungerat bra, ja. Örjan Lippel och Jimmy Rönngren, förra årets vinnare, försvarade sin titel i år. Och dessutom så bättrade de på sitt resultat med två slag. Vi börjar med att tacka Glimt TV för ett bra initiativ till tävlingen. Och tacka Brynfjordens golfklubb för en lysande bana och bra väder. Även om det var lite varmt. Som alltid. Precis. Det är tradition. Nummer ett, de som vann i år, likaledes vann i fjol, så titelförsvararna står kvar till nästa år. Det är Jimmy Rönngren och Örjan Lippel. Tack. Det känns fantastiskt trevligt, tycker jag. Det var varmt. Det var bitvis lite hårt också, men fantastiskt trevlig boll. Ni vann förra året och kom ni in med lite förhoppningar eller? Ja, men jag kände att vi ska väl fortsätta på det vi avslutade förra året. Sen vet man väl aldrig, det är ju dagsformen som avgör liksom. Örjan, vad säger du om dagen? Ja, jag är jättenöjd med den här dagen och vi hade inte många bollar där vi kunde spela två på. Så med tanke på det så gjorde vi jättebra spel, måste jag säga. Vi hade flyt på de bollarna vi kunde spela på. Ni kompletterar varandra väl. Väldigt bra, gjorde vi. Är ni med nästa år? Ja, vi ska vara med nästa år igen. Så det är självklart. Det är helt klart så. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.